DV Erikslund är en daglig verksamhet som ligger i Västerås. Till oss på DV Erikslund kommer du med intellektuell funktionsvariation, autism eller autismliknande tillstånd som vill ha en meningsfull vardag i en miljö som för dig känns stimulerande. Din dag hos oss formas efter dina individuella behov, dina önskemål, dina starka sidor, dina drömmar och intressen. På DV Erikslund arbetar i dagsläget cirka 30 arbetstagare och arbetslagen består av ungefär 3-4 arbetstagare tillsammans med en handledare. I ett samarbete med Aros Asken AB driver vi på DV Erikslund en outlet där vi erbjuder våra arbetstagare ständigt växlande arbetsuppgifter. Här kan du till exempel arbeta med prismärkning, skyltning, lagerhållning eller med att ta betalt i kassan. Utöver sysslor i butiken kan du hos oss på DV Erikslund arbeta i någon av våra servicegrupper. Här kan sysslorna till exempel bestå av fastighetsskötsel, transport eller diverse servicearbete externt. Vi arbetar också hälsofrämjande och har därför flera inslag av upplevelser, utflykter, picknick, grillning, promenader och träning. Tillsammans med dig skapar vi en individanpassad arbetsmiljö som hjälper dig att uppnå dina individuella mål. På DV Erikslund visar vi omsorg. Vi är tydliga och engagerade och vi arbetar med ett lågaffektivt bemötande. På DV Erikslund ska du känna dig trygg. Då har du lättare att utveckla dina färdigheter, bli mer självständig och öka din självsäkerhet. Om du vill arbetsträna på DV Erikslund kontaktar du din LSS-handläggare. LSS-handläggaren kontaktar i sin tur oss på DV Erikslund så att du kan komma på ett besök.